Hör ni, eh, god morgon internet! Och ledsen för den relativa tystnaden under en period här. Det finns naturligtvis skäl till det, men jag tänker inte lägga tid på det. Utan istället så hoppar vi rakt in i det som har hänt med Uber här nu. Den senaste shitstormen runt Uber. Eh, till och med med den nya vdn så verkar de ha en förmåga att dra till sig eh, någon slags negativ uppmärksamhet. Men jag tror det är för att vi missförstår så mycket av det de gör. Så här, eh, Uber har länge, egentligen sedan staten tror jag, faktiskt betygsatt passageraren också. Så att precis som att du som passagerare sätter ett betyg på föraren, din leverantör, så sätter föraren ett betyg på dig. Och hittills har man använt det som ännu ett element i att hantera supply and demand. Vet, det vet som, det som Uber är så fruktansvärt duktiga på, att istället för att ha ett fast pris som bara varierar med veckodagen så att det är dyrare att åka på en söndag. Så har ju Uber haft sin dynamiska prismodell så att en, en regnig tisdag så kan det komma att kosta mer att åka en Uber än vad det kostar en solig söndag. Vilket ju naturligtvis i en mångkulturell värld <laughs> makes a lot of sense. Ehm, jättesnyggt. Men det har ju också varit så här att deras search pricing den håller liksom bara upp till en viss nivå. Sen blir det Sen blir det liksom lite, lite oförskämt att ta ännu högre priser. Och då har man hanterat den här differentialen mellan tillgången och efterfrågan genom att de passagerare som har väldigt dåliga betyg, låga betyg, låg rating, naturligtvis blir bortklickade av förarna. Och det är ju briljant. Men nu tar man det här ett steg längre. För en vecka sedan alltså, så tillkännagav man att om du har låg, lågt betyg som passagerare, som Uber-kund så kan du riskera att bli utkastad ifrån tjänsten. Alltså, man börjar med att försöka uppfostra dig. Alltså man, man, man ger dig tips och trådar på hur du kan vara en bättre passagerare, en bättre kund. Men om du fortsätter att få dåliga betyg så kastar man helt enkelt ut dig ifrån tjänsten. Och Jag tycker att detta är, jag tycker detta är så spännande. Det är ungefär som när det blev känt att, att Uber eh, plockade bort de chaufförer som genomgående fick för dåliga snittbetyg. Samma sak där, man försökte liksom hjälpa dem att bli bättre och få dem att förstå vad det var som gjorde att de fick dåliga betyg. Men om det inte hjälpte så plockade man bort dem. Och då gick ju Hela världen gick ju i taket och sa det här är ju hemskt att liksom en algoritm och att dina betyg som kund ska få avgöra om den här människan får ha kvar sitt jobb. Men jag kan inte begripa hur, hur det är mer besvärande att tusen kunder får lov att avgöra om du ska ha kvar ditt jobb eller att, att en mellanchef får lov att avgöra det. Alltså <laughs> Jag tycker att det är, i de här sammanhangen så måste ju mer data och big numbers vara det bättre sättet att få fram ett, ett, ett avgörande. Eh, och På motsvarande sätt så tycker jag att det är helt rimligt här nu att ett, ett företag som Uber är så pass starka och tydliga i vad det är för kultur man försöker bygga. Att man faktiskt sparkar ut de kunder som man tycker inte lever upp till de värderingar man vill ha. Och jag läser, jag läser, jag läser, jag försöker förstå indignationen över det här. Det var senast en artikel här i, i Wall Street Journal där man då hävdar att en, en del av de duktiga, högrankade kunderna också hoppar av och lämnar Uber för att man tycker att det här är så hemskt. Att den som är en, en skitstövelpassagerare ska bli utkastad ifrån tjänsten. Och jag kan inte begripa det. Alltså det här är väl ett steg i rätt riktning, precis som jag så många gånger har sagt om internet överhuvudtaget och transparensen och, och så vidare. Att, att å ena sidan så, så måste vi bli mer toleranta vi måste förstå alla våras olikheter. Men å andra sidan så betyder ju det här också att vi kommer att uppfostras till att förhoppningsvis vara bra människor. Eller som jag brukade säga en gång i tiden, att det enda sättet att, att överleva i en internetifierad värld är att be honest and do good shit. Och nu tar Uber det då till någon slags konsekvens här med sina kunder och jag tycker det är så bra. Vad tycker du? Det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg och nu lovar jag att det kommer en ny imorgon också för att nu kör vi. Varje dag, någon gång på morgonen så kommer det en tanke runt det som internet gör med oss. Häng på!